Idag är äntligen dagen då Quantum Break släpps och jag har längtat hur mycket som helst efter att få lira det här. Men man måste förstås äta någonting till också. Så att, varför inte en macka? Quantum Break, det har ju varit så här på min önskelista, jag vet inte hur länge, men problemet har varit att jag inte haft en Xbox One. Nu är det problemet löst. I vardagsrummet står nu och tronar en alldeles ny, fräsch Xbox One, så här Halo Edition också, vilket känns ännu bättre. Jag tänker hårdspela Quantum Break nu, och vill du se hur det ser ut så gå in på min spelkanal, Matgeek Goes Gaming. Du hittar en länk i beskrivningen här under filmen. Det här är typ en sån här Reuben-macka, men istället för corned beef så har jag haft i pastrami och så roast beef. Det går att ha annat kött i också. Det viktiga är att den är liksom blir maffig. Jag har haft för avsikt att hålla Mat för Gamers nyttigt. Jag vill säga det på en gång, den här mackan, den är inte speciellt nyttig, men den är ordentligt mättande och det är schysst. Den är liksom, det är gott med en rejäl macka ibland, och just i det här spelet, man behöver någonting med tanke på all adrenalin som ska rusa genom kroppen. Ett tips för att få osten att smälta utan att bränna själva mackan är att lägga på ett lock eller lägga på folie över stekpannan. Jag kör på 7:an på en 10-gradig skala. Det är ganska lagom, man kan köpa 6:an också. Brödet ska rostas, men det får inte gå för fort för osten måste hinna smälta. Någonting som kan vara gott att ha i den här majonnäsblandningen, det kan också vara lite finhackad kapris. Den kan bli lite för salt då. Det här har att göra med vad man har för kött. Har du rökt kött så skulle jag vara ännu mer försiktig just med sältan så att den tar över för mycket. Kolla på den här magnifika lilla skapelsen. Det här är så himla smarrigt. Jag tycker man måste nästan ha saltgurka till en sån här macka. Tänk på att det kan vara lite så här safter som kommer ur den här. Så se till att ha en assiett under och ha tillgång till någon liten servett. Tyckte det här var kul? Vill se mer Mat för Gamers? Tryck gärna på like. Har du några tips på mer saker man kan ha i den? Dijonsenap är säkert inte fel det heller. Skriv en kommentar och om du inte redan prenumererar så gör det.